Rajamäe är en fiskekamp ute på en ö i gränsälven mellan Finland och Sverige. Så Finland, det är precis på andra sidan älven där? Jajamän. Rajamäe-campen här, hur funkar den när man kommer hit? Jo, det är ju paket med helpension. Härligt. Och sen så går man ut med guiden. Jaha. För det är 6 timmars guidning per dag. Okej, ja. Det nordlige Sverige er fuld af stallinger, men oftest lever de største i utilgængelige egne, hvor man enten skal flyve med helikopter eller vandre i flere dage for at komme til. Rajamäe er alternativet. Her kan man sove i en blød seng i myggefri omgivelser, sidde i restauranten og indtage veltillavede måltider, modtage instruktion og guidning af en af Sveriges allerbedste guider, og man kan fiske, når det passer i, og der er masser af godt fiskevand inden for kort afstand. Man ser den här nere när det har börjat komma. Så det brukar vara helt fullt med nymfar när man drar upp så. Där, fint. Det är det här kastet i alla fall. Ja, oj! ja. Ja. Bra. Sen då. Perfekt. Ja. Vad fin det är. Det är en vacker fisk du. Och sen skulle det inte visa sig att det producerar någonting. Fisk! Ja, det var kul. Ja, det var roligt. Ja, det var roligt. Det var en bra början på, ja, det var det. på den här veckan, va?